Här skulle de ändå känna på. Det här är pendling deluxe. Det är ändå skönt att komma upp ett tåg innan de andra. För då har man ju kanske ett åk också. Man kanske inte säger det, men det är ju skönt om man väl gör det. Så här är det skönt att ta Mats. Vi har ju lite fördel att vi får gå före. Dock är det lite väl många som får gå före. Jag tycker det borde vara någon sorts världscuprankning. Mattias Hargin är allt eller inget backen. Han kan ligga 30 efter första åket och komma upp på pallplacering. Och han kan ligga 1 efter första åket och ramla långt ner. Han är högt och lågt men åker väldigt snabbt när han kan. Nu gäller det att öka lite. Viktigt. Nej, Mats missade. Man kan ändå bli så här lite glad för skadeglädje. Nej, han kom med, vad bra. Jag skulle vilja beskriva mig själv som en ganska lugn person utanför tävlingsarenan. Men sen dagen innan eller när vi närmar oss tävling så blir jag ganska het. Men för de som inte har sett dig på start, hur är du på start? Jag skrattar. Ja, men det är mycket, mycket energi. Jag låter, frustrar ganska mycket. Ta vinkel in mig där. Mycket så här, det är ju mycket att man snackar med sig själv. Det är ju onormalt. Det vet jag själv. Är det mycket censur som du skulle behöva? Det är det som är värsta. De har ju börjat sätta upp mer mickar. Det är livsfarligt. Men jag säger inte så mycket. Men det är mer att man kanske säger slänga iväg något ord man kanske inte ska säga. Men är det under åket också? Nej. Alltså det har ju hänt, men det är ju mer, ja, det är mer, det här är lugnare. Det var någon rolig story apropå när man taggar på start. Det var, jag tror det var sladdning. Ja, men någon av de här team-eventen, då kör man ju tjejer och killar och lite olika. Och då var det en av, jag tror det var en schweizisk tjej, som trodde jag försökte psyka henne genom att stå och flåsa i nacken. Men det var någon bara som sa såhär, han är sådär. Det är ändå taskigt såhär, gå på någon yngre förmåga och sen bara såhär, försöka psyka ut henne. Bara, nej, snällare än så är jag. Det här menar att det är ganska skönt att komma upp till, så man ska inte klaga att det är lite jobbigt att pendla upp. Man är nästan sugen på att ta den klassiska morgonbilden. Den här har ju typ ingen tagit innan. Det är helt unik. Helt unik. Hans styrka som skidåkare är att han kan släppa lös. Han kan ju vara helt ursinnig och försöka ta sig ner mellan pinnarna. Och det är absolut hans fördel, men han måste hela tiden satsa 110% för att få fram den farten. Och det ska han göra för att han har stabilitet. Hans svagheter är ju också att när han väl drar ner tempot lite så kanske han vrider ner det lite för mycket. Att han kanske inte riktigt känner av hur mycket han har drag ner på farten. När jag kommer upp så brukar jag försöka få en snabb uppvärmning här uppe. Kör lite med gummiband och lite olika rörelser bara för att komma igång och väcka kroppen. Vi har gjort, brukar värma upp nere i hotellet också. Men skönt att bara köra det extra för att komma igång innan man drar på grejerna och drar ner i backen. Så det är rätt viktigt, för tycker jag var sämre på förut. Värma upp, det behövs kan man säga. Så man är redo när det väl drar igång. Han är väldigt genomtränad, Mattias. Tränat otroligt hårt och tränat på ett helt nytt sätt senaste 4 åren tror jag det är. Vilket har ändrat lite hans kroppstyp och också hans teknik. Han har blivit väldigt mycket starkare i bålen. Alltid varit stark i benen. Men allting har liksom satt ihop sig nu. Glöm inte bort nu att det är mjukare underlaget och lite mer spår, så du får med dig linjen. Ja, men jag vet fan inte vad jag ska göra. Jag tycker bara brister uppe, men jag tror jag bara kör. Ditt förra åk var underbart första biten. Det var jättebra. Shit.
Det är sådana där man åker man vill att de ska göra hela tiden. Jävlar vad kul. Ja, man blir tårögd. Shit, helvete. Känsla att gilla. Helvete, det var så jävla bra. Det är jobbigt. Hög höjd. Parallellen i Hammarby har du lyckats dänga till med en treplats. Mm. Som Stockholmsson. Ja. Och så var det grymt. Ja, men det var ju, jag tycker år, alltså det var ju ganska bra stöd just från läktaren, vilket man kände, det var ganska bra tryck. Att man fick lite extra stöd därifrån. Efter det, ja, men lite som har hänt med allt med Matilda, och så det var ganska så här halvkänslomässigt komma dit och känna det. Tror jag var rätt långt efter första åket och bara kände så här, fan, ska vi ta slut redan? Och sen andra åket blev det tvungen att dra en chansning, vilket gick hem. Och sen vände kvällen och det blev en tredje pass, vilket var sjukt, häftig kväll bara så här. För det är som, där är det ju parra, är det ju som sjuk urladdning. Mattias kommer ta en medalj på OS om han lyckas sätta två åk med rätt inställning i huvudet. Att han gasar från start till mål i båda åken. Då kan han ta medalj. Känns som en fas. Jag ligger och smyger med formen lite. Sparen. Men det känns fas. Skönt att börja bra de här första. Få lite självförtroende och bygga någon till. Och sen är det januari vi måste smälla på ordentligt. Både för ranking och resultat inför OS. Men det närmar sig. Det var, jag tyckte någon skrev 60 dagar kvar för någon dag sedan. Ja. Så vi, det är en kalender som liksom räknar ner och kryssar av varje dag. Ja, det är på datorn. Nedräkning så här, sekunder typ. Du har det? Nej, det har jag inte. Skulle haft det. Skulle jag börja bli stressad så här. Ja. Missa en träning. Bara, nej, men man har ju bakhuvud lite. Det närmar sig. Det känns rätt kul.